Hallå, hallå och välkomna tillbaka till OTTV. Det är dags igen och idag har vi två heta lirare här. Niklas Jadeland och Lukas Eriksson från IK Oskarshamn. Välkomna. Tack, tack, tack. Vad ska man säga? Oväntad poäng, succé, duo eller något? Vad ska man säga? Är man oförskämd då eller vad säger ni om säsongen? Ja, det tycker jag. Är man oförskämd? Nej, men det har gått bra. Det stämt i kedjan och då är det rätt lätt att göra poäng också. Mm. Ni har vräkt in poäng här de första 7-8 matcherna. Ligger med i toppen av hela allsvenskans poängliga. Det har lossnat för er personligen poängmässigt. Kan man säga det? Ja, det har det väl gjort. Det tycker jag. Sen blir det väl sådär, det handlar väl om allting. Vi har en positiv trend med laget och allting. Och vinner matcher och skapar mer mål än vad vi har gjort tidigare säsonger. Så att då är det klart att man bidrar mer. Och även på för sig själv med. Så att precis. Det känns bra. Vi kan återkomma till er personer lite då. Man tar den här starten nu. Det är ju hockeyfeber i Oskarshamn får man nästan säga nu här med fullt hus på matcherna. Och ni vinner varenda gång nästan. Hur förklarar man det här? Liksom, förra året vann ni nästan ingenting. Ja, vi har väl fått ihop en bra trupp. Alltså vi har fått in spetskompetens och sen har vi fått in här nu i början av serien. Kom in i en bra trend och har fått ett spel som vi alla tror på och kör efter och vi krigar alla matcher och sådär. Så att det är framförallt det som har gjort att vi har... Ni har ju en liten tradition att starta knackigt. Ni har varit här i det fyra säsongen var nästan 3,5 år. Ja, 3,5 och 4. Ni har ju startat rätt illa varenda gång. Nu har ni fått en jättebra start. Hur mycket betyder det att få en bra start? Man brukar ju säga att det inte spelar så stor roll, men det betyder jättemycket faktiskt. Jag har ju varit här nu i min fjärde säsong och vi har inte vunnit en enda första match i serien ändå. Men det gjorde vi inte jag heller. Men ändå så tycker jag liksom att vi mötte ju svåra lag i början och de som ska vara topplag då, och det klarar vi oss bra emot och vi fick bra självförtroende efter de matcherna även om det var förluster. Så det är nog lite förklaring på hur det har gått. Då rullade det på ett annat sätt kanske också. När man, hur viktig var den här Rögle-matchen? Ni förlorade ju trots allt de två första där. Det måste ju vända någonstans. Och så den sån 5-0-seger. Betyder den extra mycket eller? Ja, alltså jag tyckte inte vi gjorde någon extra bra match i Rögle. Jag tyckte vi gjorde som vi hade gjort de andra matcherna. Men det var bara att jag tyckte Rögle inte bjöd upp till en bra match. Liksom. Vi körde över Rögle. Mm, det gjorde ni. Om man tittar i laguppställningarna, många lag är, om man tittar på Borås till exempel, har jättebra spelare på alla positioner och allting. Hur mycket handlar det om självförtroende och sånt i hockey kontra kvaliteten på spelare? Självförtroendet är ju superviktigt. Det är ju många lag som har sett bra på pappret och sen har gjort dåliga säsonger. Så att det är klart att självförtroende spelar roll. Med självförtroende växer ju spelarna med. Jag menar, varför du har haft tidigare stora meriter och sånt där betyder inte de någonting i den match du kliver in i. Utan det är de som har för tillfället bäst självförtroende och bäst flow som oftast presterar bäst. Hur viktigt är det att ha den här, nu har ni fått in, som du sa, lite spetskompetens i spelare som har spelat på väldigt hög nivå. Och så här, att man har flera kedjor, som att det blir inte en kedja som måste producera hela tiden. Att, är det viktigt att man har en avlastning, liksom, att man känner att jag behöver inte göra mål ikväll, liksom, det finns andra som... Ja, men så känner man aldrig. Man ska göra sitt bästa varje match och man kan inte låta någon annan göra jobbet. Men vi har ju fyra jättebra kedjor, tycker jag. Ni har ju växeldraget lite i år. Att om inte ni i någon match har producerat så är det någon annan som har klivit fram istället. Så var det ju inte förra året till exempel. Men det är väl det som har gjort att vi har klarat att vinna här nu fyra matcher på rad. Det är att alla driver varandra hela tiden. Alltså vi har 4-5 och alla har inte spelat på topp varje match, men vi är ändå där och driver hela tiden. Och under matcher även, vissa byten så är det tredje, fjärde som är där och vissa är det andra och första. Så att det är det som gör att vi blir riktigt tunga att möta. Den är liksom, hela drivet kommer från alla femmer. Så att det är klart att det är viktigt med en bred och jämn trupp där alla kan gå in och prestera. Ni två har ju plötsligt blivit en duo. Man förknippar er två tillsammans. Men ni har ju inte spelat ihop så mycket förut. Nej, det var en kort sväng förra året vi spelade ihop. Försäsongen och början av säsongen. Och det funkar väl hyfsat då, tyckte jag. Gör det.
Sen så drogs vi med varandra resten av sången, men vi bodde ju grannar, så att det var det som gjorde att vi vet både våra positiva och negativa sidor. Hur är han att bo grannar med? Han är väldigt seg. Seg på morgonen. Man knackar på han 20 minuter innan man ska samlas, och då öppnar han en kalsong och helt tillbaka och med en macka i munnen. Jag skulle säga att det där är ganska mycket skitsnack. Jag säga rikta samma kritik bakåt. Jag tycker det är tvärtom. Det var ofta jag som fick. Det sägs, jag pratar med andra spelarlag som säger att du är lite så här små förvirrad. Eller vad... förvirrad, stämmer det? Förvirrad skulle jag inte säga. Jag skulle säga att jag har ruggig koll, men att jag är ofta sist och seg, det kan jag kanske hålla med om. Men att jag är förvirrad, det stämmer inte. Har ni koll i poängligor? Alla hockeyspelare, menar, ni tjatar till er andra sist överallt. Och det, så har man koll på poängligor liksom? Nej, men det är ju helt klart viktigt. Alltså... ska det vara en andra sist, så ska det vara en andra sist. Mm. Det är liksom vårt CV för hockeyspelare. Men alltså, det är ju tidigt på säsongen än, och det är ju kul att titta om man ligger högt upp i poängligan. Men som sagt, det är ju tidigt på säsongen, så man då inte, det är ju kul att titta på. Ja, precis. Man tar redan kedjan nu då. Ni har ju tagit med er en tredje länk också här. Ja, han fick följa Johan Ryno, han fick följa med. Han var lite ledsen, han fick vara med. Han hade gärna fått vara med också, men nu får han vara med på länk, eller får säga, på om man ska ta era roller då, vad har ni för roller i kedjan, vem gör vad? Jag försöker ställa mig framför mål, Lukas är nere i hörnen med pucken och jobbar, och Ryno är på skott i mitten. Mm. Stämmer det? Ja, det var ganska enkelt och bra sammanfattat. Men vi har väl inte egentligen så jättetydliga roller, alltså det är väl ungefär som jag hade beskrivit. Sen tycker jag vi alla gör jobbet hela tiden, och Ryno ska väl bära lite mer puck än vad jag och Jade ska, och vi ska väl vara mer köra och smälla och skapa det fram och servera han bra lägen. Mm. Märker man av i stan liksom att det går bra för er nu? Ja, det gör man. Mm. Men går man i stan så är det alltid någon som knackar på ryggen och ska säga att det är bra jobbat igår, eller hoppas det fortsätter och håller i sig liksom. Mm. Det är kul. Hur gör man för att hålla i det nu när ni har spelat ett fåtal matcher bara här nu? Serien är 52 omgångar någonting, och det är som ett maratonlopp. Liksom. Hur gör man för att det ska fortsätta på den här inslagna vägen nu? Nej, det är bara att fortsätta som vi gör. Liksom. Vi har ju det här i laget. Liksom. Vi vet vad vi ska göra, och Ivarsson har ju sagt till att så här, det är så här vi ska spela. Så det är ju egentligen inte så svårt. Vi ska ju bara göra det vi fortsätter, eller vi gör. Mm. Och fortsätta med det. Det är ingen risk att det är en sån här medgångsgrej och sen att laget är ett helt annat lag i motgång? Nej, det tror inte det jag. Tror jag inte. Jag tycker vi har visat att vi förlorade i början också av serien. Liksom, och vi fortsatte och fortsatte, och till slut kom utdelningen, och då har vi 4 raka. Det är att ni har en stor trupp, kan det också vara en, liksom att man känner en konkurrenssituation? Ja, det är ju väldigt bra. Mm. Man kan ju inte slappna av någonting, det är ju bara att köra fullt hela tiden. Ja, tänkte avsluta den här lilla pratstunden med några snabbfrågor här då om er och laget. Vem klär sig sämst i Koskarsson? Ska vi alla klä oss jävligt bra? Ja, det tycker jag med. Det finns någon som sticker ut där jättemycket. Vem klär sig bäst då? Ja, där har vi några sticken som tror de klär sig bäst. Steffe P. Guta. Krille. Gånger. Hagge, tycker jag också. Han klär sig bra. Tycker han klär sig bra? Mm. Ja. Okej då. Får vi nämna. Men ingen dålig? Nej, ingen som sticker ut sådär. Vem vinner poängligan i Koskarsson? Vi hoppas vi i den här. Ni hoppas det? Ja. Nej, det är vårt jobb att se till så här. Det är det, okej. Okay. Ja. vilket lag är roligast att slå? Jag måste säga Växjö, tyckte jag. Växjö? Växjö och Malmö. Mm. Malmö förstår jag eftersom du kommer från Malmö, men Växjö, varför? Nej, men det är ju liksom fin då, härifrån. Mm. Och man har ju kanske blivit lite Oskarshamnare om man har varit här så länge, men jag tycker det är roligt att möta dem. Det är bra fart på matcherna och bra tempo i matchen, så det är roligt att slå dem. Mm. Ni har något som heter tvånudd innan träningar och matcher, där man orkar hålla en boll i luften, va? Mm. En fotboll. Vem är inte så bra på det? Jag vill ju säga Lukas. Ja, det är många som skulle säga det i laget.
och inte, ja, men inte du. Nej, ja, de har någon sån här rankinglista de har börjat med, men, mm-hmm. och där är man alldeles för lågt rankad enligt mig själv då. Okay. Jag skulle nog sätta mig på över halvan. Vem är sämst då? Vi har ju några stycken där. Lennartsson är väl en av dem, och Bertilsson, och vilka är det mer? Ragnar Karlsson är väl där med. Mm. Ni spelar mycket tv-spel i laget, många gör det. Vem är sämst på det? Nej, den får du svara på, den frågan. ja, alltså den som är klart sämst, det är många så här, det beroende på vad man spelar för spel och sådär. Men vi har en som alltid är sämst. Okay. Det är Anton Persson. Och då har han ändå haft Xbox längst. Och så att, så det är sämst fast han har haft det längst? Ja, men vi tycker alltid det är kul att ha med. Så att, var med för han är... får med ändå. Ja. Okay. Vad är han allra sämst på då, vilket spel? Det han är minst sämst på, det är faktiskt FIFA. Mm-hmm. Sen de andra är han jämndålig på rakt igen. Okej. Okay. Vem, det är mycket sån här sämst och så, men vem skjuter lösast? Jag tycker Lennartsson. Han är ju rätt placeringssäker. Mm. Men det är inte han skjuter så inte så hårt. Nej. Okay. Ja, varierande kvalitet kan man säga. Mm. Jag tycker han ändå kan få till några riktiga kanoner. Men nog. Kommer sällan. Sista sån här frågan då. Du är bötesansvarig i laget. Mm. Vad delar du ut böter för och till vem? Oj, vi har så många olika regler i omklädningsrummet. Så jag tror inte vi vet alla själv än så länge. Men det är allt från komma för sent i träningen. Jag har svettkläder i soffan. Om man inte har ordning och reda på sin plats och i sitt skåp, så det är det dryga böter. Finns det något så här konstigt att ha delat ut böter för till någon i år? Nej, jag tycker inte det i alla fall. Mm. Men resten av laget tycker det, för det är väldigt, väldigt högljudda diskussioner. Det finns några luddiga regler att göra. Ja, det. Helt klart. Säg någon då. Vi hade helt plötsligt dykt upp någon sån här tidningsböter. Mm-hmm. Man fick böter när man var med i tidningen. Fast det gäller visst tydligen inte alla. Vi har kommit från de här lokala, det funkar inte. Utan nu är det bara rikstäckande. Okej, okay. Ni är så bra nu så att ni... Nej, det är vi väl inte. Men jag vet inte, förr var det liksom bara en kul grej när någon kom. Men nu har det liksom spårat. Han hamnar ju liksom alldeles för ofta. Så att han... Jag vet inte, den är otydlig. Och, okay. Så nu får man böter om man är en rikstäckande tidning då? Ja, en bil. Hur mycket får man då? Man får 50 kronor får man per bild. Och då måste jag påpeka att det är bara jag som har fått den så länge. Och det är inte bara jag som har haft bild. Rino har också fått, men han köpte skrinet till böterna, så vi strökte det. Till sist här då. På onsdag, Tingsryd hemma. Derby, ni mötte dem i våras. Ett par gånger, det var ju häftiga matcher både här och där. Vad tror ni om matchen på onsdag då? Nej, den blir ju svår. Alla matcher är ju svåra, men vi ska ju... ta den också. Vi jobbar hårt och gör fler mål än vad de gör, så vinner vi där. Mm. Vad blir det då? Vad blir det? Det blir vinst. Det blir vinst. Ja. Sen hur det blir eller hur matchen ser ut, det är svårt att säga. Vi mötte dem på försäsongen och då hade vi två jämna matcher. Det var 2-1, vi vann båda två. Så att, jag tror fortfarande att det kommer bli en tight match, och för oss gäller det att komma ihåg vad vi gjort bra. Och sen gäller det att kriga ner. Vem av er då? Lennartsson eller Rino? Lennartsson. Ja, jag säger Rino. Okej. Okay. Ja. Bra. Tack. Tack så mycket. Hej. Nu fick han vara med också. Vi tar med den här bilden igen. Vad gör det? Ja, jag tycker de kan ramma in den här. Ja, kanske. Han kan vara med varje gång.